Ladies and gentlemen, vi har anlänt till Los Angeles och den här vloggen kommer att vara härifrån. Det här är vår första hela dag som vi har här. Vi kom igår, jag har ögoninflammation och därför har jag inget ögonsmink. Att jag har haft typ feber. Och ögoninfektion. Och har du också det? Jag hade ju det hela förra veckan. Aha! Vi är inte friska men vi tänker låtsas som ingenting och fånga dagen. Yes! Solen skiner och vi tänkte åka till Santa Monica. Eller? Yes! Ni ska fänga med. Vi vill få till en blowout så vi får bli lite fina håret. Är det dansa förresten så... Målet med den här resan är att jag ska lära mig twerka. Yes. Så vi återkommer sista dagen med en... resultat. Med resultat. Oj, you're really putting yourself out there. I'm really putting myself out there. Check it, every day we're getting it. Check it, put the place up. Yeah, we know what we made of. Can't get enough of you, boo, I'm a chaser. Face up, now I feel a little major. Blink of an eye, ego, I'm a taker. Shaker, yeah, she was a born shaker. She shake me out that door to no place. Damn, why you doing? Jealous, God knows I know my homegirl's jealous. Life is crazy, I know God's love is killed the F out, I gotta be cute. It more than enough. This ain't no ordinary love. This thing you and me got, girl. My wife, but you stabbed me in the back. Something like a rose when we came out there. We settled facts like Da Vinci. I'm breaking codes, so breaking backs. Come on, get your ass up if you're slipping. Jag älskar LA. Jag älskar LA. Det här vädret är... Jag minns inte ens senast jag kände solen vid ansiktet. Christmas. Keep messing up my mind, but I love your style. And I'm loving your lips like a candy bar. I ain't... Varför har jag aldrig varit i LA innan? Smiles into your frown. Try your best to fight it. The world needs love, love. The world needs love. Kidding, I just gotta have ya. Girl, you're like a nine could dime. Every time when you put your smile on, really wanna get to know you better. Loving every minute we're together. The king, a queen to be. If I pop the question on my knees, cause you kill a competition. Got a body divine with a vision. Wanna see you move, hurry up before I lose. So we're shopping. Vi är inne på Urban Outfitters. Nu har jag kvar mitt linne under för jag vill inte dra det och smink på det. Men, den är fett söt. Det är som en liten overall typ. Med öppen i ryggen. Tror jag ska köpa den. Och jag gillar den här fett mycket. Det är som en liten cool handväska. A little something something. And we're back by the sea. Beautiful ocean. Hurry up before I lose it. I'm addicted to your hotness. I can't take it no more. Put your hands in the air, we'll be alright. Här har vi alltså Duma, Alice Stenlöf i Santa Monica. Klockan är 4:05, det är en osteftermiddag. Och Alice är här för att para sig. Hon tittar efter hanar, mannar, här är de. Let's go to the beach, bitch. Vi är på beachen,
Lisa ska köra den shoot. Och vi ska njuta av solen som ska gå ner någon gång. Första dagen är snart avklarad och jag kan bara säga att jag älskar LA. Ser ni hur fint det här är? Vår första dag är över. Är över. Nej, vi ska äta Korean barbecue. Just det, först ska vi hem. Min ögoninflammation håller på att bli lite bättre. Vi ska hem, chilla lite för att sen åka. Vart ska vi käka? Korean barbecue, någonstans här i LA. Jag vill verkligen ha en chillkväll hemma. Själva grejen vi... är att man steker och äter direkt där på stället. Det är det som är grejen. I just wanna sleep. Nu får du sitta fram. Hej! Det här är värsta kvällen hittills. För vår jetlag is real. Och klockan är inte ens, vad är den? Den är inte ens 8. Nej, jo, halv 9. Den är halv 9. Och vi är så trötta. Vi var ju trötta 5 timmar sedan. Ja. På stranden. Klockan 4 så sa jag bara, fan vad skönt. Vi har bara typ 4 timmar kvar den här dagen. Vi ska gå och käka middag. Men vi ska äta Korean barbecue i alla fall. Yeah. I'm loving your lips like a candy bar. I ain't kidding, I just won't have you. Ain't kidding, I just gotta have you. Find me in the bar, I ain't going outside. And it's cold last winter, gotta roll up and out. See you from a fog, got my thoughts in the sky. Where were you going? Vänta, vi har frågor. Vi har frågor. Det är så många frågor om den här. Har de ätit med den? Nej. Another day in LA. Hi guys. Hej. Nu ska vi åka till West Beverly. Nej. Beverly Hills Hotel. Okay. Vad är det nu? Dag nummer 3. Andra heldagen. Andra heldagen. Skitsamma. Adde och jag fixar håret så att det betyder att jag och Lisa ska göra LA själva på tu man hand. Det är fantastiskt väder idag. Fantastiskt väder. Och idag kommer även Hanna, Tina och Alex från Sverige. Så att ikväll blir det en stor middag på Nice Guys. Nice Guy. Nice Guy. Cause we're nice guys. Vi hörs sen. Nu ska vi bruncha. Look at you. Kolla vad fint. Gud vad fint, varför bor vi inte här? Slight change of plans. Vi blev bortskickade för att vi absolut inte fick äta lunch här. Vi fick absolut inte ta bilder här för att vi inte var gäster till hotellet. Så att nu sitter vi här, Ta selfies och funderar på vad vårt nästa move är. Men vi ska väl käka lunch snart. Men värre saker har hänt, för nu sitter vi här i den här miljön och tycker synd om oss själva. Våra planer idag är att vi skulle ju käka lunch och fota här. Det blev inte av. Så nu ska vi käka lunch någon annanstans. Och sen efter det så har vi bokat katt-tid. Kallar vi det. För att vi har bokat en tid där vi ska gosa med katter som ska bli, som man kan adoptera ifall man vill. Det hade vi gjort om vi inte var från Sverige. Men det ska bli fett gos. Man kan alltså boka tid för att gosa med katter. Hur fantastiskt låter inte det? Jag har blivit mer av en katt, eller nej, inte blivit mer av en kattperson, men jag har fått upp ögonen för katter efter att vi har en grannkatt som kommer hem till oss varje dag och krafsar på dörren och så öppnar vi och så säger vi hej och så får liksom vara hemma hos oss och gosa. Så efter det har jag fått upp ögonen för katter och nu har jag bokat katttid. Okej, vi är tillbaka igen. Konstigaste har hänt. Vi blev på riktigt uppraggade av, nej men alltså det här är vi beyond. Blev med, han sa att jag hade en fin jacka. Vi blev uppraggade då typen av en kille i en, vad hade han för bil? Sjukaste bilen. Och bara, hi gorgeous ladies. Nej, vad sa han? Något sånt. Så nu ska vi äta lunch med honom.
Så David vill ge oss bord. Suck my ass. Men fast vi är så här hos. Jag blir gratis. Vi vill så äta lunch här, så att vi bara, han bara, so you wanna have lunch, or vi bara, yes, whatever you, yeah. Whatever you offer us. Hej. Hej. Hur har du haft det? Jag har haft det skitbra. Vi åkte runt och nu ska vi fixa håret. Vi har lite change of plans här. Det blev inte en lyxig lunch. Alltså jag dör. Vi insåg att tiden blev ganska knapp. Innan vi skulle gosa med katterna, så nu är vi tillbaka på vårt Airbnb och lagar lite lyxlunch och ska käka jättefort innan vi ska iväg till katterna. Och Adja är och gör sig fin där. Let's gosa with the cats. Alltså jag dör. Det här är det mest, alltså jag smälter, det här kan inte vara sant. Så här söt kan man inte vara. That's Lily. She's been known to jump onto laps, so if you sit with your legs straight, she might wake up and climb with you. She's adorable. Hur bra mår du just nu? Ärligt talat, det här är så gott. Så vi är här. Hon har precis vaknat. Hon är lite plock. Alltså Filip kommer vara så avundsjuk. Jag tror inte du förstår. Men det blev lite lunch efter kattegos ändå. Reflekterad lunch. Vi är... Åh, oh, där är Hollywood-skylten! Oh. Vi är på Griffith Observatory. Yeah! Yes. Alltså jag ska visa er utsikten, den är helt bananas. Den är galen! Nu är vi här när det är fint väder, så solen kommer gå ner och kommer vara så fin. Vi kommer ta så fina bilder. Häng med! Häng med! Visa då! Häng med! I ain't kidding, I just won't have you. Ain't kidding, I just gotta have you. They find me in the ball, I ain't going outside. And it's cold as winter, gotta roll up and out. See you from afar, got my thoughts in the sky. Where we used to kiss, sunshine, shit and wild. You gotta call me. Och hade det här som liksom promenadsträcka, ärligt talat. Okej, jag är inte så bra på det här, men jag ska göra mitt bästa. Nu ska vi kolla på Alice när hon blir fotad. Hon är jätte, jättefin. You keep messing up my mind, but I love your style. No, I'm loving your lips like a candy bar. Ain't kidding, I just won't have ya. Ain't kidding, I just gotta have ya. Yeah, starting with a little small talk. People whistling from the sidewalk. I just wanna spend some time together. And it's now we keep on getting better. Okej, nu är det Lisas tur. Den kroppen med på solen. I'm the room is full of love. As you play the top division, we'll be running the night, it's a mission. Yeah. Wanna see you move, yeah. Hurry up before I lose. Bands, hey, today, making history.
I serve to you, my friend. So we're back. Gud, alltså jag kommer komma hem som en enda stor hamburgare.